Idag så ska ni få följa med David, en av Sveriges bästa trafiklärare, när han gör en testuppkörning med eleven Viggo. Ni kommer få se Viggo göra sin testuppkörning i Stockholm. Han kör i stadsmiljö under rusningstrafik, fastnar i en komplicerad situation och missar att bromsa inför en gående på ett övergångsställe. Kommer han klara provet? Vill du boka en körlektion eller en sån här testuppkörning med oss så kan du göra det på trafiko.se eller i Trafiko-appen. Nu kör vi! Hej Viggo och välkommen till Trafiko. Och David heter jag. Du har ju bokat en utbildningskontroll, testuppkörning inför en kommande uppkörning. Så jag undrar lite dina körerfarenheter. Jag har kört en del på trafikskola och sen även en del med familj och så. Okej. Ja. Så du känner dig trygg med alla typer av vägar du har kört? Okej, det är bra. För nu ska du se lite som en riktig uppkörning att du ska klara så mycket som möjligt själv. Och jag kommer ge dig direktiv i god tid. Är jag tyst, kör bara rakt fram. Jag kommer säga vänster och höger i god tid. Och du kommer även följa alltså mål, det vill säga destinationer. Jag kommer köra mot Haparanda till exempel. Precis. Bara ta det lugnt. Och om du skulle känna att någonting under resan känns tokigt, så sitt inte och fundera på det. Utan tänk dig fokus framåt. Det som har varit, det har varit. Och jag gör en helhetsbedömning. Så att om det är något litet fel, om man uttrycker så du inte blir påverkad av det. Jag kanske inte ens tänker på det. Är det någon fundering kring det? Nej, det känns bra. Ja, det låter jättefint det. Och sen när vi har kört klart och när vi kommer tillbaka hit, då får du såklart en liten feedback på hur körningen gick till. Och om det är någonting särskilt jag tycker du ska tänka på inför ett kommande riktiga körprov, om man säger så. Precis. Yes. Men jag tänkte du skulle få börja med en liten utbildningskontroll. Ja. Och jag skulle vilja be dig kolla dels bilbältet och sen även broms- och styrservo. Ja. Så varsågod. Ja. Nu har jag bett Viggo göra en säkerhetskontroll, men av misstag så säger jag utbildningskontroll, så jag måste ju få rätta mig själv där. Och det jag har bett honom göra, dels en kontroll av säkerhetsbältet och sen även kontroll av broms- och styrservo. Så det jag tittar på, om vi börjar med säkerhetsbältet, det är att Viggo börjar med att dra ut säkerhetsbältet och rycker i det, så att det är ju det som är den bästa säkerheten vid eventuellt en olycka. Och att det också åker tillbaks in i rullen så det inte slackar eller slappar. Sen när Viggo drar ut bilbältet, även då titta så att det inte är trasigt eller snott. Och sen det sista han gör med bältet är att jacka i det i klykan och sen rycka i klykan så att det verkligen håller fast om det skulle bli eventuellt en olycka. Och jag har ju även bett Viggo att kontrollera broms- och styrservo, och det tittar på att han gör på rätt sätt. Och att han börjar med att pumpa bromspedalen så han känner att det blir ett motstånd. Han pumpar rätt många gånger så han verkligen får upp trycket i bromssystemet. Och sen då så vrider han ratten åt vänster och håller den fast hårt där. Och sen startar han motorn. Och det ska hända då, det är att bromspedalen ska sjunka en liten bit. Och ratten ska ge efter åt vänster. Och det är precis det som Viggo gör, och det är det som händer i både ratt och styrservon, bromsservon. Om inspektören ber dig på ditt körprov att kontrollera broms- och styrservo, tänk på att du måste starta motorn. Så tänk på att göra dessa kontroller samtidigt, så att du först pumpar upp bromspedalen ordentligt. Du tar ratten åt vänster, startar motorn så det ratten släpper åt vänster och bromspedalen sjunker. Så du inte startar motorn 2 gånger, det är ju inte bra för miljön. Och jag ser att Viggo, han tänker på det, så att det var en väldigt bra utförd säkerhetskontroll av både bilbälte och broms- och styrservo. Jag börjar med att dra den här så att den verkligen sitter där och funkar. Ja, bältet ser ju helt ut så att säga. Och sen så känner jag klykan och det ser ut att sitta riktigt fint där. Bra. Sen så drar jag nu ratten maximalt åt vänster tills jag inte kan mer. Okej. Och sen nu så pumpar jag upp bromsen. Ja. Så att jag inte kan trycka ner något mer. Precis. Så trycker ner koppling. Får upp bromstrycket, ja. Precis, och så startar jag motorn. Ja. Nu kände jag att ratten gav med sig och att bromsen långsamt åkte ner. Bra. Då har du startat motorn, så att, då tänker jag så här att vi ska köra, och du börjar med att bara köra så nu börjar så att säga
turen om man säger så, eller utbildningskontrollen på körningen. Ja. Så att du kör här och från och med nu så försöker du sköta det så mycket som möjligt själv. Och jag ger dig direktiv i god tid som sagt. Yes. Så varsågod. Tackar. Nu har ju Vigge fått direktiv att köra ut från parkeringen här, och det jag kommer titta på då, det är att han tittar innan han blinkar och kör iväg. Och jag ser ju att han tittar i innerspegel och ytterspegel, det är bra. Men sen börjar han blinka och köra iväg, men han har inte tittat döda vinkeln, utan det gör han först när han börjar köra ut från vägkanten. Och det är klart man måste kolla döda vinkeln innan man kör ut, så inte är till exempel en cyklist i döda vinkeln. Och det missar tyvärr Viggo. Ja, nu har ju Viggo kört några meter och han upptäcker att inte han är helt nöjd med sin spegelinställning av höger sidospegel. Och då talar han om för mig att han skulle vilja ställa in spegeln, och det är helt rätt. Han reflekterar över ett misstag, stannar bilen och ställer in spegeln, så att han börjar göra med det under resans gång. Men det bästa är såklart att se till att alla speglar och inställningar är gjorda innan du kör iväg helst. Vet du vad jag ser direkt? Är att jag har glömt att justera den där. Spegeln? Högerspegeln. Så Okej. det var bra att jag stannar till här bara. Ja, du stannar till så du har, ja precis. Som sagt, Viggo har ju reflekterat över att han måste korrigera en av sidospeglarna, och han väljer då att göra en U-sväng på vändplanen för att sedan stanna. Det han dock missar, som man bör göra, även om man bara inom citationstecken gör en U-sväng, det är att titta och ge tecken vänster. Man ska alltid ge tecken vid alla sidoflyttningar. Så har du en bra körställning. Bra. Sådär. Och sen korsningen som vi kommer ner till nu, där ska du ta till höger den korsningen. Och sen ska du bara fortsätta rakt fram tills jag ger dig ett nytt direktiv. Ja. Så höger och sen rakt fram. Ja, nu har jag ju bett Viggo köra till höger i korsningen som kommer framåt där. Och det jag tittar på då, det är att Viggo har anpassat sin hastighet och tittar ordentligt ut i korsningen så att det efter gångtrafikanter, cyklister och bilister att det är fritt. Och att han kan köra ut. Och det han kör ut då ser man ju att jag har bett honom lägga sig i vänster fil direkt efter att han kört ut på den nya gatan. Nu är situationen att det är ett köläge. Och man ska undvika att blockera. Det kanske inte syns på filmen så väl, men det är ju en fil till höger. Man ska undvika att blockera. Och Viggo han gör sitt bästa för att hålla sig undan från höger fil. Så om möjligt bilar som lägger sig i höger fil kan passera bakom Viggo. Men ibland blir det situationer som man kanske blockerar lite. Men man gör sitt bästa för att underlätta i trafiken. Och det glömde jag säga också innan vi började köra, att om du får lite känna hur du vill ha det i bilen, om du vill ha det tyst. Om vi ska prata om väder och vind eller om du vill ha berättande, så nu gör det som passar dig. Jag behöver ingen radio, men du får prata hur mycket du vill. Ja, bara så länge du inte blir störd av mig så. Då får du säga ifrån. Yes. Vill du ta körkortet snabbt? Boka då vår intensivkurs och ta körkortet på 2 veckor med Sveriges bästa trafiklärare. Du gör det på trafiko.se eller i Trafiko-appen.
Ja, nu är det rött ljus och här stannar Viggo som sig bör. Här kan jag ge ett tips att du ska ju inte passera den vita linjen som är vid trafikljus, rött ljus alltså. Så om du är första bil fram till en korsning med rött ljus, stanna gärna lite innan vita linjen, precis innan vita linjen försvinner från ditt synfält. Dels riskerar du inte att köra förbi vita linjen och hamna på övergångsstället. Och sen har du bättre kontroll på trafikljusen. Och du ser också bättre kontroll på gångtrafikanter som är på väg på övergångsstället. Så stanna gärna lite innan vita linjen försvinner från ditt synfält. Eller bra. Ja, nu har ju Viggo fått grönt ljus så han har fått uppgift att köra rakt fram och det gör han ju. Och det blir ju 2 filer på den nya vägen, nya gatan. Och lite längre fram så står det en svart skåpbil och Viggo väljer ju att då efter skåpbilen gå till höger fil som det sig bör. Det är ju grundplacering. Så han blinkar och lägger sig höger fil. Det tycker han lite dåligt på det. Han tittar inte riktigt som jag skulle vilja. Bland annat missar han döda vinkeln. Så glöm inte det. Vid alla filbyten, sidoförflyttningar, titta först, sen ge tecken och sen gör du själva sidoförflyttningen. Men bra dock att han la sig i höger fil. Ja, nu kör Viggo på en väg där hastighetsbegränsningen är 30 och han pendlar lite mellan 29 och 30, han kommer upp någon gång med 31 men faller tillbaks då i hastighet, så det är bra. Sedan blir det rött ljus och Viggo stannar bra där. Du ska tänka på dock att försök att planera din körning genom att titta så långt fram du kan, avsökning med andra ord, att du helst inte behöver stanna alls. Även om du måste gå ner på ettans väg så att du liksom kryper fram. Men försök att planera din körning så att du helst inte behöver stanna. Men måste du stanna så självklart ska du stanna. Ja, nu kommer vi gå fram till en situation i en korsning med trafiksignal där det kommer att slå om till rött ljus. Och där ser vi en skylt, det står stoppsignal. Och det betyder att om det är rött ljus att du ska stanna då vid stoppsignal, alltså den vita linjen. Och detta för i den här situationen att vi inte ska blockera, det är ett sjukhus i närheten, att man inte blockerar då utryckningsvägen för ambulanser som är på väg mot sjukhuset. Så Viggo gjorde rätt, även om det var en liten hård inbromsning kanske. Så han stannade vid stoppsignal så att han inte körde vidare och blockerade utryckningsvägen. Så bra gjort! Nu kör vi vidare på gatan och det vi kommer komma fram till snart det är att höger fil, det kommer bli en bussfil. Och det jag såklart kommer titta på då, det är hur Viggo agerar inför bussfilen. Så det är det som jag kommer kolla på när jag kommer fram till den.
Och nu är vi framme vid bussfilen och här ser vi att Viggo reflekterar över det och tittar och blinkar som sig bör och lägger sig då i den vänstra filen, helt korrekt. Tänk också så här att om du hamnar i en bussfil, vilket det kan hända, bli inte stressad, utan du ska inte bli kvar i bussfilen, du måste byta till den andra filen. Men så du inte blir stressad och tokbromsar eller byter fil utan att titta och blinka, utan titta till fritt, i det här fallet till vänster fil, blinka och byt fil i lugn och ro. Det är inte okej att köra hela bussfilen såklart, men byt fil på ett säkert sätt. Nu ska du få din första destination. Ja. Och du ska köra till Hammarby sjöstad. Det blir ditt nästa mål. Ja, nu har ju Viggo fått målet att köra till Hammarby sjöstad. Och han kör mot Hammarby sjöstad. Men det han ser nu är att bussfilen slutar. Och han är på väg att då byta fil. Men det är en väldigt kort sträcka som det är bussfil. Det är för att man ska kunna köra in på gatan till höger. Men sen blir det bussfil igen. Och det upptäcker Viggo i och för sig och byter då tillbaks till den ursprungliga filen. Men hade Viggo tittat lite längre fram och var lite mer nyfiken, då hade han troligen sett att det fortsätter att vara bussfil efter korsningen. Så han legat kvar i vänsterfil. Lite bättre planering där alltså. Någon som var förbannad på någon annan. Ja, nu har ju Viggo hittat rätt fil på sin väg till Hammarby sjöstad och det är en högersväng då. Och det jag tittar på då, det är givetvis att han har koll på gångtrafikanterna på övergångsstället. Men även cyklister, för det kan ju komma cyklister både från vänster och höger. Och här ser vi att Viggo tittar väldigt bra efter eventuella cyklister som kommer då från höger sida. Så det var bra. Det jag också tittar på att det är ju en kvinna som är på väg att gå över på övergångsstället. Och det är att Viggo då anpassar sin hastighet så att inte kvinnan i fråga behöver känna sig stressad att nästan springa över övergångsstället. För där har vi en skyldighet som förare att anpassa vår hastighet gentemot bland annat gående så inte denne ska känna sig hotad inom situationstecken eller stressad att behöva springa över. Så anpassa hastigheten och vara tydlig. Fortfarande Hammarby sjöstad. Ja, det är bara precis. Så det är bara följa utsagda mål tills du får en annan uppgift om man säger så. Jajamensan. Nu frågar ju Viggo mig om det fortfarande är Hammarby sjöstad som är målet. Och det får man givetvis fråga om man glömmer bort vilket mål man ska åka till. För det är ett körprov, inte ett test av ditt minne. Så är det så att du har glömt bort vad du ska, så fråga inspektören om vilket mål du skulle köra till. Nu närmar vi oss en cirkulationsplats och det jag tittar på då det är att Viggo planerar bra inför cirkulationen så att han inte stannar onödigt och att han har koll då åt vänster trafiken så han inte behöver stanna onödigt och kan egentligen bara rulla in i cirkulationen helt enkelt och det fixar han så det är bra. Nu ska du släppa Hammarbyhöjden. Nej, förlåt, Hammarby sjöstad. Du ska till Hammarbyhöjden. Hammarbyhöjden är nästa mål, yes.
Och sen fortsätter på den här gatan tills du kommer fram där vi kör in under en viadukt, alltså där tunnelbanan går ovanför vägen. Direkt efter den viadukten ska du till höger. Så rakt fram här, va? Så du bara följer vägen, så efter viadukten höger. Yes. Och sen du följer vägen igen tills du kommer fram till en korsning med trafiksignal. Där ska du till vänster. Och sen ska du köra till Dalens sjukhus. Entré Dalens sjukhus. Nu kommer vi gå fram till en situation där det står en parkerad långtradare. Dels är det trångt, vi har mötande trafik. Och det jag reagerar på är att Viggo, jag tycker han håller lite hög hastighet. Dels med tanke på mötande trafik, han måste gå kanske låna lite av mötande trafikens fil. Och sedan kan det ju vara så att långtradschauffören kliver ut ur lastbilen, att det är någon annan person som kliver ut framför lastbilen. Så här tycker jag Viggo borde fått ner hastigheten och kanske till och med stannat. I och med att det också är möte. Så det tycker jag han borde gjort bättre. Hastighetsanpassat utifrån situationen helt enkelt. Så vänster, ja. Exakt vid trafiksignalen. Och sen Dalens sjukhus entré. Och sen då har du ett parkeringsområde här på höger sida. Du kör in där och parkerar någonstans. Yes. Om det finns någon plats. Ja, men vi får se. Ja, nu har vi kommit fram till Dalens sjukhus och jag har ju bett Viggo att han ska parkera någonstans. Och det jag tittar på då, det är ju att han gör det såklart på ett säkert sätt och att han inte krånglar till det utan gör det så lätt för sig som möjligt. Och Viggo, jag blir lite osäker på vad han vill, men till slut så hittar han en plats. Han kör in, ska frontparkera, kör in med nosen först och han kommer inte riktigt in bra. Och då väljer han att backa och det är ju helt okej. Man får korrigera sig och han tittar ordentligt bakåt och så vidare. Och sen en annan sak som jag tycker var ett plus, det var att han valde, det var en tom ruta framför den rutan han körde in i. Så han körde fram till den rutan. Det är ju mycket bättre för då kan du sen bara köra ut. Du ska undvika att backa om du inte måste. Så det blev bra till slut. Sådär. Bra, då kan vi köra vidare.
En annan sak som jag tittar på om jag ber eleven köra in på en parkeringsplats eller till exempel en bensinmack, det är att hålla ner hastigheten. Vi säger sådana miljöer där det är mycket fordon och folk i rörelse. Så använd ettans växel och kör långsamt. Så du hinner då reflektera över dels att hitta en bra parkeringsplats om det är parkering du ska göra. Och sen också om någon går ut mellan bilar eller någon annan bil som håller på att backa ut så du verkligen hinner stanna. Så ta det lugnt, kör långsamt på ettans växel. Krypkör med andra ord. Och sen, sen kör vi tillbaks då till den stora vägen vi kommer ifrån. Och i den korsningen ska du till höger. Okej, lite längre fram, vägen svänger åt vänster så du följer vägen. Ja, nu åker vi vidare och det jag tänker på nu, eller tittar på nu, det är att från höger så kommer en utfart. Och lite längre fram har jag bett Viggo följa vägen åt vänster. Och då tittar jag på hur Viggo tar in information om vid utfarten. Att han kanske kör lite fort och tittar lite dåligt in på... han är inte tydlig med sitt tittande. Så att var tydlig med ditt tittande så att man ser att du tittar. Och sen lite längre fram, samma sak där. Vi skulle svänga vänster, det är ett övergångsställe, det kan komma cyklister. Att, även där tycker jag Viggo kanske borde fått ner farten lite mer. Och ja, varit lite mer nyfiken på vad som kan komma från höger och vänster, cyklister, gångtrafikanter. Lite längre fram ser du ett övergångsställe. Lite längre fram. Ja. Där är en korsning. Jag vill att du kör in till höger där. Och så in på den nya vägen då. Så du ska hitta någonstans att vända. Och så ska vi köra ut till den här vägen igen. Så in höger. Vänd någonstans. Och så. Här menar du? Yes, in där till höger. Höger? Ja, höger. Och sen ska du hitta någonstans att vända. Ja, nu har jag bett Viggo köra in på gatan till höger och bett honom att vända. Och då är det ju 3 saker som jag tittar på. Dels är det såklart säkerheten, att Viggo gör det på ett säkert sätt. Och sen nummer 2, att han inte kör för långt in på gatan. Att vi ser att det kanske är 1 kilometer till en återvändsgränd du kan vända där. Men du passerar då 2 korsningar och 2 parkeringsplatser så du kan vända med hjälp av. Alltså du kör onödigt långt. Och sen det rent tekniska, att den vändningen som eleven eller aspiranten väljer att göra, att det blir tekniskt bra, att inte köra för fort till exempel vid en U-sväng så du måste backa, eller backa runt hörnen, att du kanske kommer ut på mötande körbana eller upp på trottoaren. Så det är säkerheten, miljön och tekniken som jag checkar av. Så här då, att gör det så lätt för dig som möjligt. Tänk inte för mycket, samma sak med parkering. Gör det så lätt för dig som möjligt och vänd. Så vi ska köra tillbaka till den här vägen. Ja. Och nu har Viggo kommit fram då till en möjlighet att vända och han läser situationen, korsningen här, vad kan jag göra med den? Jo, jag gör en U-sväng. Och han löser situationen. Han tittar ordentligt, går ner på ettan, blinkar, följer kurvan, kommer ut ur U1 om man säger så. Och sen kommer ett möte med ett annat fordon och då blir Viggo han blir tvungen att stanna upp såklart. Så det gör han också korrekt, att han stannar upp och låter den mötande bilen passera i lugn och ro utan att stressa mötande föraren. Så det var en bra vändning. Han läste situationen och han löste den på ett bra sätt.
Och sen då när vi kommer tillbaka till den stora vägen, då tar jag till höger. Och sen blir nästa mål Skarpnäck. Så höger och... Skarpnäck. Ja. Nu kör vi på en ganska bred, stor gata och det är ett gäng angränsande gator både från höger och vänster. Och här är det högerregeln som gäller. Många tror att om du kör på en större gata som Viggo just nu gör, att då gäller inte högerregeln. Men finns det ingen skylt som talar om att du till exempel är på huvudled eller att de angränsande gatorna har stopp- eller vändningsplikt, då är det högerregeln som gäller. Det är alltså inte gatans storlek utan det är skyltar och så vidare som gäller. Ditt nästa mål nu är att du ska följa omledning mot Stockholm och Nynäshamn. Omledning Stockholm och Nynäshamn. Och nästa mål på den här resan, det kommer bli att du ska ta oss tillbaks mot Stockholm. Så Stockholm nästa? Ja, nästa mål är Stockholm, ja. Stockholm. Och nu är det bara att följa skyltar då mot Stockholm tills du får ett nytt direktiv. Ja, nu är Viggo på väg att köra ut på motorvägen strax. Och vad tittar jag på då? Jo, jag tittar ju såklart på att Viggo planerar sin körning in på själva motorvägen. Att han tittar ordentligt. Han kommer upp i fart. Det är viktigt att komma upp effektiv i fart. Målet är att det är en 70-väg. Att du ska ha då 70 när du kommer ut på själva motorvägen. Nu är det ju här på eftermiddagen så det är mycket trafik. Men Viggo jobbar upp, han tittar ordentligt, han lägger på blinkersen och han har planerat sin lucka, han kommer in fint i sin lucka. Så det gäller då att du anpassar i god tid, har en plan tidigt när du ska köra ut på en motorväg så att du kommer in på ett säkert sätt. Dessutom så det var ju en sammanvävningsskylt innan han körde in på motorvägen och där såg också han tittade också även där till vänster och planerade då ifall att det skulle komma ett fordon från vänster att kunna då samarbeta med den fordonsföraren. Så bra gjort. Ja, nu är vi ute på själva motorvägen och det jag tittar på då det är ju självklart att Viggo har ett bra säkerhetsavstånd till fordonen framför. Det vill säga en lång avsökning. Ser man ett bromsljus på långt håll, tänk på att släppa farten tidigt för det kan plötsligt komma ett köslut med nästan tvärstopp. Så planera i god tid, titta långt fram, leta efter bromsljus och ha ett bra säkerhetsavstånd.
Så nu är Stockholms centrum? Jajamensan, det bara fortsätta. Jag tycker det känns väldigt trångt så jag väntar med att hoppa ut. Bra. Ja, nu har ju Viggo hamnat i en situation där han blev tvungen att stanna bakom den vita bilen framför honom. Om man hade sett situationen tidigare, då skulle man kunna tänka sig att han hade planerat och bytt till vänster fil för att kunna passera den vita bilen. Men han gör helt rätt att vara cool och stanna i höger fil, för trafiken till vänster, den kör väldigt fort. Så att bra gjort där, avvakta tills den vita bilen har bytt fil och sen fortsätter i sin fil mot destinationen. Så det fortsätter mot Stockholm. Men målet härnäst blir Södermalm. Så fortsätt mot Stockholm men leta Södermalm. Lite längre fram är en korsning. I den korsningen tar du vänster. Så vänster korsning. Den här korsningen pratar Yes, där ska du köra vänster, precis. Ja. Viggo har blivit ombedd att köra till vänster och det kontrollerar då dels ut trafiken som kommer framifrån. Viggo har ju enligt svängningsregel väjningsplikt mot den mötande trafiken och det inkluderar ju även cyklister för han korsar en cykelbana. Givetvis också gångtrafikanterna för de är också grönt ljus och det jag lite reflekterar över att det är en dam med grön kappa. Hon är nästan framme där. Jag tycker nog att Viggo borde stannat där för henne faktiskt. Så att lite minus på det. Han borde stannat för damen med grön kappa. Så bättre med avsökning och planering där, ja. Och så följer du vägen liksom uppåt höger snart. Och korsning som kommer ska du ta till vänster. Sen när du kört in på Magnus Ladulåsgatan, du fortsätter bara rakt fram tills du inte kan köra längre där vägen tar slut. I den korsningen tar du till vänster igen. Så gatans slut vänster. Ja, nu är vi inne på Södermalm i Stockholm. Vi börjar närma oss en väldigt stökig korsning. Det är mycket som händer. Det är gångtrafikanter, det är cyklister.
och det är bilar. Det är högerregeln som gäller och Viggo han kommer framåt korsningen, han börjar titta åt höger. Men han fokuserar lite väl mycket åt höger så det han inte reflekterar över när han börjar närma sig övergångsstället. Det kommer en herre med barnvagn. Så där kände jag att Viggo inte hade kontroll så jag blev tvungen att gå in och bromsa. Så tänk på det att du ska titta ordentligt. Viggo gör det men han fastnar lite för mycket till höger. Utan han borde ha lite mer pendlande med blicken vänster, höger, vänster. Eller rakt fram, höger. Men också fått ner hastigheten, gått ner på ettan och tagit lite lugnare. Då hade han hunnit med allt mycket bättre. Så tänk på det. Mycket trafik, mycket som händer. Få ner hastigheten så du hinner skanna av allting och inte fastna med blicken. Oj. Och sen när det kommer upp en korsning med trafiksignal, där ska du till höger i korsningen. Så höger. Och sen då fortsätter du bara följa vägen. Så du får nog byta. Nu kommer vi in på en gata där hastigheten ändras från 50 till 30 och här reagerar inte Viggo som man ska göra. Han kör för fort. Han ligger 34-35 på en 30-sträcka och det är inte okej. Så var uppmärksam, sänk farten innan den lägre hastighetsbegränsningen kommer så att du har max den hastighetsbegränsningen, i det här fallet då 30, när du passerar 30-skylten. Så lite där, bättre kontroll, sänk farten så anpassa hastigheten bättre. Fil nu till den högra filen så att vi ska fortsätta rakt fram. Nu kommer vi fram till situationen. Jag har ju bett Viggo att han ska byta då till höger fil. Och han tittar ju, vi passerar över en cykelbana. Han tittar efter cyklister. Det är jättebra. Men det han inte tänker på är att han stannar mitt på cykelbanan. Och faktum är att det kommer cyklister på cykelbanan. Så att där skulle han planerat då, antingen om man har sett att det fanns möjlighet att köra in och stanna bakom bilen framför. Eller stannat innan cykelbanan så han inte blockerar den. Så här blev jag tvungen att säga till Viggo, han måste rulla fram lite för att det var cyklister som då inte kunde cykla vidare för att han stod och blockerade helt enkelt. Så blockeringsregeln gäller där. Kör fram lite till så du står mitt på cykelbanan så rulla fram lite till så du inte blockerar cykelbanan. Och sen fortsätter du rakt fram. Och så blir det vänster här fram i korsningen. Jag kan ta den platsen där. Jag kan göra det. Ja. Oops.
sådär. Kanske kör fram lite bara så vi inte tar upp 2 platser utan kör fram istället. Så nu har du ju nästan 2 platser och tagit så att du kör fram så att du hör första. Du hör sen så där va. Så där kan vi avsluta. Så okej, bra. Hur känns det? Hur känns den körningen? Men generellt så tycker jag att jag körde bra. Ja. Men sen så har vi såklart dels nu i slutet när jag råkade nudda trottoarkanten. När jag parkerade, det var inte så bra. Ja. Och sen när jag missade en man som gick. Just det. Eller kvinna. Det var ju det värsta jag gjorde. Ja. Och sen så var det någon gång där jag körde, jag trodde det var 30. Ja. På en 40-väg. Men det såg jag sen. Så då ökade jag farten. Ja. Och sen sista var när jag, fast det är väldigt subjektivt, men då var jag halvt inne i en korsning redan. Men där jag egentligen hade högerregeln från dem, alltså där jag skulle släppa fram. Men då kände jag att jag redan var igenom när han kom. Okay. Men man hade också kunnat stanna. Så att det är lite vad man själv känner, tror jag. Ja. Okej. Jag tänker så här att du har kört för fort vid ett antal tillfällen. Nu senast så, innan jag bad dig köra fram vid cykelbanan där, då var det en 30-sträcka och du körde över 30. Så att där körde du för fort. Och sen har det varit situationer som du själv sa, den här personen som gick över övergångsstället, jag blev tvungen att börja bromsa. Plus att det var ett tillfälle där det stod ett lastbilssläp. Det har också känt att jag behövde gå ner och bromsa, för du körde för fort där, för du hade möte samtidigt. Så där skulle du sänkt farten lite så att du hade bättre koll ifall att någon skulle sprungit ut framför. Jag tror att det var en trailer, lastbilssläp. Och sen överlag har du faktiskt kört ganska så offensivt. Så du har missat en del saker. Det har varit hårda inbromsningar och istället för att tänka att du ska köra mjukt så har du kommit för fort framåt korsningen istället. Så det du behöver träna mer på, det är att ta det lite lugnare och jobba med avsökningen. Det var något tillfälle också var på väg upp bussfil. Men det var bra, för det upptäckte du. Och då lämnade du bussfilen och körde tillbaka till ordinarie filen. Men hade du tagit det lugnare så hade du troligen sett att det var en bussfil. Så att öva mer på avsökning, planering, hastighetsanpassning och ingen stress. Ja. Så kommer det gå mycket, mycket bättre. Men annars, bra jobbat. Så lycka till. Tack så mycket. Då har ni fått se Viggo göra sin testuppkörning idag. Och som ni såg så klarade han tyvärr inte provet eftersom han gjorde några fel under sin körning. Han körde för snabbt förbi en stillastående lastbil vid mötande trafik. Han missade att bromsa inför en gående på ett övergångsställe. Och han råkade placera bilen så att han blockerade en cykelväg. Mycket som går att undvika genom bättre planering när du kör. David tycker alltså att Viggo borde träna lite mer innan han bokar in sitt riktiga körprov. Vill du också göra en sista check innan ditt körprov? Bokar du in en sån här testuppkörning eller en helt vanlig lektion med en av Sveriges bästa trafiklärare runt om i hela landet. Du gör det på trafiken.se eller i Trafiko-appen. Vi ses i nästa video.